Oliver Ingrosso talar ut om okända depressionen, tuffa tiden. Under flera års tid har Oliver Ingrosso legat lågt med hur han egentligen mått. Men nu kan han berätta om sin depression. Oliver Ingrosso, 33, har till skillnad från sina syskon Bianca Ingrosso, 28, och Benjamin Ingrosso, 26, valt att ligga lågt när det kommer till det offentliga. Han har tidigare varit öppen med att han inte riktigt ser vitsen med varför man ska berätta så mycket om sig själv. När han var liten förstod han inte ens varför alla så himla gärna ville ta bild med honom. Oliver har alltid haft den klassiska storebrorsrollen när det kommer till syskonskaran. Han har varit en riktig beskyddare för sina småsyskon både när det gällt skolan och när det varit bråk inom familjen. Men något som de flesta kanske inte visste om Oliver är att han inte mått så bra. Oliver Ingrosso om depressionen. I det senaste avsnittet av Biancas talkshow Bianca är Oliver på plats och gästar henne. Att han gästar tv-program eller gör intervjuer hör inte till vanligheterna, men nu när Bianca frågade kunde han ju inte tacka nej. I programmet får man se deras fina relation, men de kommer också in på något som säkert var okänt för många, nämligen Olivers psykiska hälsa. Men du får säga till om du inte vill prata om det här. Men för några år sedan så mådde du ju väldigt, väldigt dåligt. Alltså du har ju varit väldigt deprimerad, säger Bianca och Oliver flikar in direkt. Jag tror jag fattade hur dåligt jag kanske hade mått för några år sedan, men jag tror jag har gjort det väldigt länge, typ sedan barnsben kanske. Bianca berättar att Oliver varit hennes stora stöttepelare genom livet och att hon vill göra honom stolt. Tack Bianca, säger Oliver och hela publiken applåderar. Ja men så är det verkligen. När jag tittar tillbaka på det kan jag känna att du blev så introvert och drog dig så mycket undan att jag inte ville störa dig. Jag kanske trippade lite på tå, vågade inte ställa för opassande frågor för du mådde så pass dåligt, jag visste inte vad jag skulle få för reaktion. Gjorde jag fel, undrar Bianca. Nej, det gjorde du absolut inte. Just där och då så tyckte jag inte om att ta itu eller prata om det eller tänka på det, det var bara, det där får imorgon Oliver ta hand om, och så gick det bara vidare så där. Jag tyckte ju alltid att mitt igår jag var ett asshole hela tiden. Så mår Oliver Ingrosso idag. Idag mår Oliver mycket bättre och han har minst sagt jobbat med sig själv för att nå dit han är idag. Men jag tror inte heller att det bara handlar om det. Jag tror också det handlar om, som du säger själv, att du såg mig som rätt stark och som alltid klarar av saker och aldrig riktigt klagar över situationerna. Att jag bara hanterade självmant utan hjälp. Ni har väl kanske aldrig sett mig ta hjälp av människor. Jag gillar ju hellre att sköta saker och ting själv, säger Oliver och fortsätter. Det har blivit bättre med åren och nu kan jag ju vara mer ärlig med det. Nu ligger det ju också lite bakom mig än vad det gjorde förut. Bianca frågar hur Oliver mår idag. Jag mår ju bra, mycket bättre än vad jag gjorde då i alla fall. När såg du ljuset i tunneln, undrar Bianca. Dels för ett par år sedan, när jag var i Benjamins ålder ungefär, så blev jag ännu mer ifrågasättande och analytisk om varför jag inte mår så bra och så. Jag började verkligen typ köra terapisamtal med mig själv och började ifrågasätta och analysera saker och ting.